Programmet presenteras av Prioritet Finans, Obro och GT Expressen. Ja, det är väl klart att vi så här när man sitter där några dagar efter så är man besviken. Första 35-40 minuterna är kanske det bästa anfallsfotbollen vi har spelat i år och kanske även förra året också om man tar med det. Så det är klart att man är besviken över att vi förlorar och vi kanske slappnar av lite för mycket efter 2-0 och kanske slarvar lite med detaljer och så. Söder, Jakob Johansson. Söder igen. Söder skjuter i mål! Ja, det är, vi får inkast långt ner till vänster som Vibe kastar in till Filip som skarvar. Och så blir det någon situation som jag hamnar i. Så jag försöker lägga den till Jakob. Jakob skjuter. Så får jag tillbaka den och vänder runt. Och så trycker till med högerfoten. Sitter rätt bra. Du har nu gjort mål flera allsvenska matcher i rad. Hur arbetar du för att behålla den här målformen? Nej, men det är väl bara att hålla sig fräsch, alltså jobba med kroppen, förebyggande rehabträning. Bara köra på, det är det handlar om. Inte tänka och analysera så mycket. Klart man är medveten om att man har gjort mål flera matcher i rad, men det, är liksom, det hjälper ju inte nästa match. Utan då behöver man prestera bra för att laget ska vinna den matchen. Så det, man får liksom jobba i steg. Nästa match. Här kommer Söder för ett avgörande. Och han gör det! Söder gör mål, andra matchen i följd. Och så kallar han det. Han gör ett mål, ett assist. Ikväll igen. I flera intervjuer så återkommer du till att din son Sigge Söder har betytt väldigt mycket för dig som fotbollsspelare. Kan du förklara vad du menar med det? Ja, jag är en tänkare. Det är min styrka och min svaghet. Jag tänker mycket på planen och tänker mycket hemma. Och om man någonting annat som ockuperar ens tanke så försvinner ju en del av tänkandet från fotbollen. Vilket det liksom blir att man tänker fotboll varje vaken timme annars. Nu blir det att man får sin dos när man är här och sen när man kommer hem så har man någonting annat att fokusera på. Vilket är, det funkar väldigt bra för mig. Till Söder från Hysén. Söder lägger bollen i mål! En underbar boll från Tobias Hysén till Robin Söder. Och efter 41 minuter... Jag väntar derby på söndag mot BK Häcken. Vad tror du vi får för matchbild i den här matchen? Jag tror att det kommer bli anfallsfotboll. Häcken har ju spelat, ja, de har väl blandat och gett lite grann, men anfallsmässigt har de ju varit bra hela året egentligen. Självklart så tycker jag att deras svaghet ligger i defensiven och det måste vi utnyttja med att hålla upp och verkligen försöka spela på deras planhalva och anfalla. För då kommer vi trötta ut dem, för de är vana att ha mycket boll och får de inte ha det så blir det säkert mentalt frustrerande för dem. Så det är viktigt att vi håller upp laget och verkligen står upp. Hur gör man mål på Kristoffer Källqvist, Häckens målvakt? Det vet jag ju, men det är inget jag kommer säga ändå.